Nu kör vi, kompis. Jag får inte ordning på mobilen. Ja, men om du testar att trycka där då. Ursäkta mig, jag hittar inte ut härifrån. Alltså, är du lost? Ja, men denna ser jävla bra ut. Ja. Nej, nej, den är det. Jaha. Ät inte idag, ät imorgon. Varför ser du så sur ut? Tog du moped hit? Nej, jag åkte tuk-tuk. Hallå, hallå! Hallå, Vyra! Men kolla, det är du! Japp! Vad ska du bli när du blir stor? Busschaufför. Ursäkta, finns det en nattklubb här i närheten med lite drag? Ja, de har en skivbar här nära som spelar ABBA. Ja, tack. Tjabba! Tjabba, vi skulle ju ses här. Ja... Du hade något att berätta. Ja, precis. Är du redo? Vi ska sluta ses. Tror du jag går med på det? Ska du med till fiske sen? Ja. Vart det bra? Ja, det funkar. Kom fort nu. Okej, okay, jag lägger på ett kol. Ja, men nog om det. Nu är det slut. Ha det bra.